Man säger hela 30-talet och in på 40, då var det ju väldigt aktivt där. Det var ju i lång rama förmärre som åt vise då det var premieringen. Och så ungdjura då förstås, både 1-, 2-, 3-åringar var ju samlade. Jag minns ju speciellt den gången då mellan 30 och 40 ungmära som skulle visas. De hade ju en gammal körstall som de hade inredd till premieringsstall. Alldeles mitt för vägskälen uppe i det här. Och då gick ju inte cirkulär fram på vägen där med den långa råd. Utan de gatt dem tog gå runt butiken. Det var ju en affär då här som in i kröka på vägen där. Och då gick de runt där när de skulle visa dem. Och sen var premieringen flöt på en plats som man kallade Skansen. Det var ju som en festplats där, ästa för körseln. Och där var det ju väldigt fint och rejält att hålla det. Där höll de till och allt, men det var en stor antal hästar. Och senare tid så är det ju flöt på ett hembygdsskola. Man klappar lite och låter ta huvud. Lilla, så nu måste jag få det. Det är efter den här. Ja, men på sånt pass stort ställe så skulle de ju ha en hovslagare som klarar av det. Ja, det ska de ju ha. Det kan man ju nästan begära. Det ska vara toppen det. Då ska man se hur det sköt dig, flickor. Hopp och skutt över diket. Hopp. Ja. Det var väl inget dike det där. Nej. Det var inte inbokat för att ni skulle. Hopp. Oj. Vad är det då? Ja. Vad säger ni henne igår? Jag tar 3 veckor. 56. Ja, 56. Det är mycket fint.
personlig medlem. Jag har långt häst förflutet man. Korta skenor. Väl infenade runt om. Nu är jag korrekt. Ja, nu ska vi se. Vad är det som särskiljer nordsvensken från övriga arbetshästar? Ja, det är väl just det där att han är så arbetsvillig och tålig. Det går ju att ha dem orädd. Om de då är fint inkörd och rätt inkörd förstås ifrån början, så att de är bra hanterade så de inte har några olater för sig. Normalt då. Men en nordsvensk är svårt att få några olater på, för han är så villig och arbetsvillig. Vad beror det på? Ja, det är väl temperamentet och psyket hos hästen, att han är så lugn och så där. Jag kan inte förstå det, han är arbetsvillig och tålig då, lätt född. Han går ju igen vad som helst i krubba, så
äten. Om ni jämför den mot en ardenner exempelvis? Ja, de har ju, som skogshäst då hade de ju mera jobbigt i skogen de, med snön och det. Men då var det långa vägar, då var det ju många som föredrog ardenner med lite tyngre i skaklarna då. Man skulle köra lite längre sträckor. Så det var lite tyngre lass. Men första vintrarna jag var med då, vi körde upp i Strömsund, 8 kilometer väg. Vi körde 2 lass om dagen. Och då får man ju tänka igenom då att hästen gick ju 3 mil om dagen. Lite sjön, upp och ner. Det var ju 15 kilometer fram och tillbaka. Så då, på den tiden var hästarna i kondition. Och då gick de ju hela vintern, vilka före som helst. Och stark är de? Stark är de. De är otroligt starka. En häst är så stark som man kan inte fatta det, den som inte har provat det. Många ton kan man säga att en nordsvensk kan dra i skogen? Ja, han drar ett last på 5-6 ton. Det, och han drar ju mer. På de här körproverna som vi har haft, det finns ju mätare grejer för häst, vagn och häst, last. Så man har provat precis hur mycket. Han drar en 3-skärig plog i bästa fall. När han är som på alerten riktigt. Men inte någon lång bit, men det, han, motståndet har varit samma som en 3-skärig plog. Så det är jag! Vintertid var han i skog och sommartid var han på jorden. Så det var ju egentligen god användning för det. Och sen hade de ju lite hemindustri då för eget behov om man skulle ha något virke förädlat. Så fanns ju såg för byn här. Eller byarna, det var ju 3 byar som hade sågar då här en bäck, en borta för bäcken. Och där låg ju mycket tömmerstö på vårkanten och inte bara såg timmer utan de skulle ju klyspåna där. Ja. Ja. Kom där, kom.
Håll emot nu. Det är bra. Bra. Lilla pojkarna. Ja, det är bra. Ja, visst. Vi tar med en lugn. Ja. Det var ju mer viktigt än kärringen där och sköt om hästen. För han skulle ju ha först och sist. Först på morgonen och sist på kvällen. Det är natt och dag, det var väldigt viktigt det. Helg och vecka. Det var lika viktigt känslomässigt som det var att ha som arbetsredskap. Ja, det var ju arbetskompisen för många. För de som nu hade körning på gång. Och det var ju de flesta där som bodde i byarna. Så. Om inte de jobbade med huggning och sånt där så då hade de ju körning. Och det var många familjer där de var 3-4 pojkar. Att en körde och de andra tog på sig huggningen och så satte de igång på en avverkning. Ja, så det var ju mycket vanligt. Du fick prata en hel del med hästen som kompis, ja, när du var ute. Man måste alltid prata med. Måste vara kompisar. Man måste jobba ihop och känna varandra precis på pricken. Det är bara ja och nej det om man vill. Om man, för många gånger, man kan ju prata med hästen. Det är en som man har haft i 10 år som man vet precis. Då vet den ju när det är dags. Kan klockan lika bra som någon annan vet när det är dags. Lägg av, får man inte gå vissa vänner av fram och tillbaka sen. Men som man har räknat hur många last man har kört. Då är det mat. Det smarta djur.
sen höjer vi in kärt och kanske även kornåkram och skörde, så då ska man ju ut med ploga. Och det var ju lite stenigt och då många gånger man kanske hade satt i plogen lite djupare om man tyckte man hade något att köra med. Så jag har gått och hackat sten många timmar här i åkran här. Men vad har nordsvensken idag för funktion då? Ja, han har nog samma funktion som förut. Bara det att han har så små tillfällen att visa nu, att han duger till det. Det är så få som verkligen tycker att han... Ja, de har inte tid och läge. Det finns inte jobb för honom så att han kan jobba som förut. Men nu blir det alltså istället för vardagligt jobb så blir det pröjningstävlingar och ja. Allt vad det nu är. Ja. Kan du berätta om dem? Ja, vi har ju kommit i ett läge nu att man tävlar med häst mycket. Och förut har ju varit de här moderna blodingarna och travarna som har tävlat. Nu har vi kommit in på en tävlingsgren med nordsvenskar och vilka raser som helst egentligen får ju vara med. Men det är ju i första hand då plöjning. Svenskar där hemma och så har han ett par hus för barnbarnen. Detta här är han första SM i plöjning och han kör då sina två nordsvenska hästar som då heter Helmer och Baron. Och de är födda 92 respektive 1989. Thank you.
vän. Det ser ut som en tvåår. Nöjaktigt korrekt. Du skrittar upp och travar ner. Taktmässigt skritt. Med bra övertramp. Vänd och trava. Taktmässigt skritt. Bra hasarbete. Vänd, trava. Och stort övertramp. Vänd! Täta rörelser i skritt och trav. Täta rörelser fram i skritt och trav. Vänd! Nu vill jag inte. Långt väg och snett kors. Hur är det med benen under redskapet? Hur var det i fjol då, ja? Men du ska ta dem ändå mot då. Korta och breda skenor. Första, tror jag. Ja, jag tror nog att över 190. Ja. Det är snodd. Ja, 180, 190. Ja, visst har vi det. 187. Va? Ja, det är riktigt. 188. Det är stambokföringsavgift på de här. Då har vi, om vi tar 160 så sen får de dra bort moms. För det är 125 plus moms. Jaha. Och räknar man ut det så blir det ungefär 155 kronor, så det vill ta 160, så får de. Är de momsredovisningsskyldig? Ja. Mm. 34. Hej då. Vad är Falunet? Va? Säger du det? Nu kan jag inte stambokföras tyvärr. Ja, du vet om det. Det här är nordsvenska brukshästoet Loretta. Hon är 6 år gammal.
Och hon är efter hängsten Lyre, undan Sörgårdens Vera, morfar är Brion, mormors far element. Och hon har föl vid sidan efter en kallblodstravhängst som heter Busbra. Så vi, här stort kan tyvärr inte stamboksföras, utan för att det krävs alltså för stamboksföring av ett nordsvenskt do eller vilken ras som helst att de har föl vid sidan efter samma ras där som mamman är. Men vi ska titta på henne i alla fall. Nästa år kanske det blir föl efter en riktig hingst. Men ja, vänd och trava.
förstår att alla ni som är här är hästintresserade. Här kommer en travare. Det är Birgit Andersson som kommer med Stoet Eva Dopp. Som är 8 år, kör inte så fort. Och här kom då Rasmus, titta på den här hybristen, eller på den här hästen som är så välformad. Den här hybristen. Alla de här kuskarna och de som är engagerade och medverkar i det här programmet, de tillhör dels Nordsvenska hästen och dels föreningen Korbonden. Det är ett samarbete som har pågått många år, ett samarbete som vi hoppas ska kunna utvecklas ytterligare, dels för Jampli och för de andra föreningarna som idag arbetar var och en på sitt håll.